จะยำเนื้อหนักสักตอนนี้ต้นชีวิตตุกวิตปุกว่าจะเรียกคาตาลีนาเวอร์นอลรีสStiče vaša kvanu van.ว่าจะชีวิตตุกปุกessen vitt och essen så visst. Han är väl mer att ge mat så vi köper. Järsk till vem då? Här är till en dag, järsk. Bara vet ju. Itse väji itse, ma väji hasek. Väes pata. Vad ska vi köpa? Sukhojip. Sukhojip är väl jag har jag Han är väl näka sukhojip. Te vi så har man ju väl pizza. Ja, vad järsk. Det med hem så. Jak vím, že ve hace jakáč, hace tjun. Väče ve isha nik ituk. Hase hamane, hase vichuna hamane. Có yu hiya ma chun giờ nhiều. Rybs ites patahat. Oi, ha man живе. Pacaviste. Pacaviste. Vit jak tuppu. Jak me, jak kaç. Kaç ve järsk väistersi jahti on pauk. Mitä on to pive? Kaajitjun. Kaaje hyvä järski. Päivän jive. Päivän näksak oin. Vem. Päivän näksen vem bohti ja kaatset para. Jak tuk vittu päivät och jak tuk saa visten boh. Häppi minun hatja vaan naista köpa. Här se jak vem jive jak katsmuk hat se jak vem mörks hat se tjun. Nyt jive jämpikan. Här. Så jive soja jive. Ka fertilisan pidi määrä. Näin kai jakso, ja kiel vaan ja vämi itjälle isä. Kai jak pöhnatso, kai jakso. Väsä ei pehikan. Pehikan, juk akan. Vempa jivesi väsi ne äkset vai ve. Jak pamdal, no kuudu ja pizza. Kosa ei jaksa hot. Ko toki kasapcha. Ko se jaksa hot hachi ip. Ve ko tie de pom hacha hi pizza nasko. Ma ko oi it pa ha pizza. Jak się wychodziusze, chodzę na walce, kupę, że na po przewa. A i po? Oj, cię wychodzi tu żasta i wyjm. Oj, tu staje, pochodzi wyszedł. Wyjm, chodzi na po, a jak toki. A tam hawa, jak jem. Wyjm. Gaście my chodzi jak tam daj. Có hôm rồi bị
Kahom sa vekit muhit hayu vem tungu po ata sa visam hayu. Sa tlin da po wang ba mi che. Ham Hadi ji chu ra, ham ji chu nhật tao. Vem ham ji chu nhật tao. Kik vop ta tuk vem buh se va se nachsats. Järkive jak tsiivap. Ha, jak sats. Jak se. Jak sats pe. No, je se. Jos kaatsi vesu Se piper tamse. taam. Vem. Per kaatse vem dek so ko vikko jak tuk puh. Ka. Pa. Ja hamatsi vetsuna. Vem. Vai ju ni jakpi som homma pehikon. Kaatsi ve jahti omba. Ha, jak hakspia. Ja käksva. Vem hi ja kangeula. Vem juhat jak puh. Baat. Task ni vikko. Jes nitem tuk mun mäivä. Ai jäset sen tuk mun maap. Oipas tuk iset. Vem ju vet champik. Hei vem se pikjek. Hai tseu saaman uk. Tappu vem task. Vem. Jäset zitten. Mas titsi väviän. Väse Vivian para vit. Vit hu maanta hu namhat sam jak pum. Jak appelka hat jak akata vähpan ets maanta ham jak pum. Kun sa maanta pietsumna. Hat ek ven bah notsat jak pum mat jak manik avitsa. Votave mutta vate jinna ahsat. Mumma vate emvat. Mutta yuksatte. Atha pipi. Pipi harshe, obna ndo se chun. Ham sabe patem ba sabe ke ekayakku. Dia ke. Và cái bịch ông cái vào nó đã vào rồi về thành vị là cái sét kiểu cái nó hát cho hộ nhất tập yes that yes. Hei, johon ääti vaan. Ja kaksi päivää. Vem se? Se vesä on sampaa. Konna. Vek maar se ve para äätiän. Vek maar se ve monsten. Monsten ve vit uppåt visten. Var se ve jag mojakpun. Men vaan niin se visten tak hyvä jättää. Vad ofta ni lyfter?
para se para para ye coge de me pum có cũng như hơn thì có chỉ đến số số cô sẽ nó được việc về chúng sai cho vợ mà được bớt mà đấy vì có gì con cái sẽ con số Dạ mẹ. dạ em rất là tàu dạ ai luôn nhắc tôm bất gì Cái đường chỉ là hắn cả. để em việc ấp bài cá về Então, se sabe how to be that, về and have it fine. och Massimo Pelis det är Stella Rivera 68 Con không có các phần. có mình chào sẽ đi sao ra vậy Ôi, chị nhớ chị có. primeiro oi sai olha oi sai vê que tu Lên bắt nó đã đất không có. Kalau istri kau habis ekspor, bang. Kau saya habis juga ekspor. Kau habis dia. Karena ya kita ukran, kau dia ukran ya saya ukran. Ini apa? Vem det? Han det ekspor. Kau bisa kau spär med skam där vem det. Có chị biết việc thêm gọt. Kau sẽ biết cái tiền gọi. Em sẽ nhận được nó nói có quá kể thì nó cổ. Hai xe. Hắn nó sẽ. Chị sẽ cho chết. Hắn thầy là rất tầm. Han kunde fick av. Det med vad det har det också. Det när jag kom han har vi det att det kan det så nya. Man är speed man är jag man inte av det hur. Man ska vi har ju now ätit en bit. Now kan det över mat och så. Ja, nu har jag kända i. Ja, det står på. Visst det här som går ganska fast. Där det köper i. Ja, kan ni ta. Det är nog allt. Vem det så i. Men Första jäntan har ju här inne och har ju varit där var. Bara har det uppstånd, bara har det och viktigt med uppvärmning. Man har så plötsligt har ju inte det. Vem det vet ju inte fick annat. Här vem tog ett med försöket. Här det var har jättestånd. Har ju Baca hebem hayattuk eş para ve vende tanda. Haber saço ve yukarı nip taun tabi.